Jag ledde en workshop som handlade om nyanlända kvinnors etablering på arbetsmarknaden, och jag tycker att vi var faktiskt ganska kreativa och konkreta. För det första så vill vi se en familjeledighetsreform i Finland. Vi vill återinföra subjektiva rätten till dagvård i alla kommuner, men samtidigt också respektera de mammor som vill vara hemma med sina barn. Det kom också upp en bra sak som jag tycker att alla kommuner borde ha en samhälls- och hälsokommunikatör för att bättre på individens eget språk beskriva hur vårt samhälle ser ut. Och den här kommunikationen skulle långt fokusera på jämställdhetsfrågor. Hur ser vi på jämställdhet i Norden? Vad är kvinnans roll? Och den här utbildningen så borde naturligtvis ges åt både män och kvinnor. Sen talar vi också mycket om attityder. Och där det som var mest frapperande var kanske det att vi måste bli bättre på att hela Finland ska integrera sig med invandrare. Det är inte så att det ska vara invandrare som integrerar sig med Finland. Så den här tvåvägsintegrationen så ser vi som jätteviktig. I workshopen så kom det också att det finns tyvärr ojämlikheter när det kommer till hur nyanlända kvinnor och män bemöts på till exempel arbetsförmedlingen. Och här ser vi nog att det är jätteviktigt att myndigheterna blir utbildade i jämställdhetsfrågor, så att det inte går så att män bemöts snabbare, får mera bättre erbjudanden, medan kvinnor till exempel erbjuds kaféverksamheter och språkkurser som kanske inte leder någon vart. Så också jämställdhet på arbetsförmedlingen.